Hej allihopa och välkommen till en helt ny video. Det är jag som är William och idag ska vi köra mer om Theme Park Tycoon 2. I förra avsnittet byggde vi den här rollercoastern, spinning ride och sen teacup ride. Och Spyro. Ja, idag tänker jag att vi ska bygga något nytt, något coolt. Jag har samlat upp till 20 000 som är sjukt mycket pengar. Så nu kan vi verkligen köra. Så jag tycker vi bara bygger en intense coaster. Ska vi bygga en drop tower här? Eller? Twister? Nej. Swingership. Nej, här. Här, perfekt. Här är perfekt. Vi tar lite utrymme sådär. Wow. Så blir den sådär och sen sådär. Jag måste testa en sak. Det finns så här cubepads jag såg. Jag kanske aldrig sa det förra avsnittet, men jag tror man kan göra typ så här. Och om vi gör den där borta där. Då får det bli såna hål emellan. Det är bra. Det är bra. Okej, då kan vi göra eget stängsel som typ rope fence. Ja, perfekt. Perfekt. Perfekt, hörni. Oj. Jag råkar dubbla något. Sådär. Sådär. Oj, då kan jag blocka entrance. Sådär. Och sen sådär. Och sen tar vi till där borta. Och dra. Det där är bra. Jag kan bygga för den tror jag strax också. Och den där. Nu ska vi ha något så här. Någonting så här coolt som lika till gör och fint. Typ en wooden crate. En liten wooden crate och en stor liten wooden crate. En barrel. Barrels. En dynamite. En treasure chest. Som alla bara, wow. Vad är det här ställe? Och sen cannonballs. Ett skeleton. Nej, jag får inte plats med det. Eller jag får plats med det, men jag vet inte vad jag ska lägga det. Oil barrels. Och en läckt oil barrel. Sen kan vi ta en hable. Ja, hable. Och sen en bucket. Jag bara lägger upp random här. En wagon. Nej, vi har inte plats. Ja, men det får vara så här. Det här är bra. Nu kan vi customize den, vilken färg den ska vara. Vi kan starta först med den där. Bruna, den kan vara, vad heter det? Svart. Nej, det är sen kan vi ta mörkgrön. Perfekt. Sen resten, det är blubrun och det är de andra sidan, så det kan vara svart, det är bra. Den här röda, det är det där strecket. Jag tycker vi kan ta typ blå. Nej, för just lilla. Det är bra. Och metallpelarna eller metallgolvet kan vara. Nej, det är samma. Så där. Det där är bra. Sen har vi typ någonting mer. Jag ser något där. Det är märke, ja. Vi kan ändra märke till, jag vet inte, röd. Det blir väldigt synligt. Så vi kan ta så där. Det där är bra. Vi kan build now. Open. Vi kan höja en krona. Jag gör det här i kändes ride någonsin. Kom hit och testa. Mina avgaser som läcker. Ja, då har vi gjort den här överstrakat. Då tycker jag vi behöver bygga något coolt. Något stort igen. Någon cool så här. Roll intense ride. Typ så. Fireball. 22. Sorry, men det är lite för dyrt för min smak. Ja, en sån här observation tower. Jag vet inte vad det är för något, men det känns bra. Så man vill typ så här utsikt av allt. Så typ. Där. Ja, där. Ja. Och sen kan vi bygga. Vi måste bygga en path. Hela vägen bort hit, så där. Vi kan ta en sån här keypad så kan bygga något eget, tror jag. Det blir bra. Så där. Vad ska vi ha?
Vad finns där? Kan vi ha en hedge? Det passar. Det är det värt det. Sådär bra. Det där är ju fint. Kan finns det någon sån här entering hedge? Kan vi ha sådär? Och sådär. Wow. Jag bara brainstormar. Och någon konstig idé här. Och sen här också kan vi ha typ någon flowerbed eller något. Typ sådär. Sådär. Vi kan ha typ en extra puff där. Och sen så här sätta flowerbeds. Sådana här. Ja, det ser jättebra ut. Nice. Så kan vi ta den där och bara... Vi kan ta vår paintfärg. Kan vi ta den där och den. Vi kan göra sådär. Va? Det var någon som dog. Sådär. Sen så inte brukar andra eller något annat. Det är bra. Kan man lägga på den här? Den här går. Den här är bra. Sådär. Bra. Och så kan vi följa den här flowbet. Typ röd. Vår logga. Lila och blå. Vi har ingen blå i vår logga. Jo, det har vi. Sen har vi jättebra här. Jag såg typ. Vi kan kolla om det finns några hedge entrance. Jag tror det inte finns. På. Jo, det finns. Headers. Vi kan bygga som en sak här. En sån typ ingång. Så här, typ så här, någonting. Så där, ja. Typ så där. Ja, så där. Så där, lite större. Så där. Precis. Ja, vi kan ha såna här. Ja, perfekt är det, perfekt är det. Vi kan ha typ där. Nej, en där och en där. En där och en där. Varför gjorde jag hål i marken? Jag såg att den hade en eget sit. Den hade egen mark. Sådär, ja, bra. Perfekt då. Sen kommer typ sådär. Jag brukar typ se något där. Något coolt. Någon tree här. Kanske en smörare. Så typ jättedyrt. Åh, det gjorde ont. Det gjorde ont. Det var så dyrt. Då kan vi ändra färgen på kristallen till röd. Blodröd. Och sen kan vi ha trashcans. De har redan sputsat ner. Aj. Inte bra. Det där får ni inte göra. Det är olagligt och inte bra. Hoppas ni inte fortsätter med sånt där. Ja, vi kan ta en skur, sån där. Och sen kan vi göra en rope. Bam. Sådär. Perfekt, hörni. Och så måste vi typ snurra runt här. What? Alltså, det är så konstigt. Ja, det här är bra. Det var något här. Var det någonting på marken? Nej, det var inte. Ja. Det här var ju bra. Kan vi kolla på mer typ intens? Nej, vi tar jänten till jänten alltså. Plane ride! Vi har exakt råd med det. Snarare så där går bra. Oh my. Entrance där och utgång där. Vi kan göra sån där egen, sån där streck där. Kommer se sjukt coolt ut. Ja. Fences. Ja. Såna där är jättebra. Coola fences. Aj, jag kan bygga i. Sådär. Alltså mina pengar går ner som går ner så snabbt. Hur bygger den i den där? Alltså det börjar bli väldigt konstigt. Hela bugg. Vi kan ha någon cool decoration här. Ett platträd med en sten i mitten. Och sen kan vi ha det. Fört. Oh my god, det är jätte...
vodka. Oj. Jag vet inte varför jag vill det här, men... Värt. Det är värt det. Kan någon skaffa mer pengar? Hallå? Hallå? Mer pengar, tack. Kan man skaffa mer... Oh, jävlar. Vänta. Alla de här kommer att komma in. Vi riskar när de kommer tillbaka in. 18 spänn per. Oh my god. Vi blir rika. Vi blir precis rika. Kan vi bygga fönster? En fans. Typ här också kan man fönster. Ja, vi kan ha sån där hedge. Typ fint. Hej, får ni mer pengar, tack. Ska jag få mer pengar? I den här teacup. Det är så många på den, så jag höjer den till 10. Och jag tycker vi öppnar plane riden innan vi ens gör något, så kan vi sänka med en. Så kan vi fortsätta med den här. Brup. Och sådär. Brup. Och brup. Åh. Oh. Köp. Hörrni, köp. Vi är klara nu, jag måste... Hörrni, vi måste få pengar. Vi måste få pengar. Vi kommer inte kunna bygga mer om vi inte får pengar. Bra, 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 bra. Kan vi ta sit också här? Typ en bench där och en bench där. Det är bra, det är bra, ja. Det är bra, ja. Där kan vi också ha en bench. Och där nu. Åh, vi är jättefattiga. Ja, alltså. Vi kan bygga något här typ. En sån där cool sak, en sån där flower, sån där. Sen har vi typ, kan vi bygga en drops. Kan vi bygga... Barrels. Barrels. Och sen... Cannonballs, kan som är jättedyra. Ajajaj, det kommer göra ont. Det gör ont att se att det är så dyrt. Kan alla gå, kan de tjäna pengar nu eller? Jag ber. Jag ber. 50. Jag var 3 spänn till. Okej, bra. Och sen 30. Så vi kan bygga en sån där. Så det är bra. Och sen kan vi bygga en vägen. Det kommer bli dyrt, men värt. 200. Ajajaj. Det är dyrt. Kan vi ha typ, finns det något mer här? Den mer spännande item. Oh, axe. Pick. 400. 4. Nej. Det är för dyrt. Det är för dyrt. Ja, vi har rommen här nu. Sådär. Wow. Nice. Har vi något till? En liten pott. En minipott där. Nej. Jag vet. En woodbox. Bara för jag är så kunglig. Jag tar den och lägger den typ där. Bra. Så, ja. Så hörni, jag tycker vi avslutar videon här. Och ja, skriv i kommentarsfältet om ni vill se mer. Och jag kommer spela mer, så ni vet. Så vi ses i en helt ny video. Det är jag som är William. Och hej då!